sitter vi två timmar. Ja, men så får jag inte ta det. Nej, men vad fan min kink. Tänk med det. Ja, det var färdigt. Ja, det var Sätt dem inte. Går det så inte. Vill du ha det? Va? Papa, papa, ni attaque en plus la passe.
Hej. Tell them.